Hej på er, det är Annie och idag så är det öppet hus i Jorvikstallet igen och även hästarna som var här förra året är tillbaka plus en ny häst som är en borkfärgad andalusier. Jag hade inte förväntat mig att vi skulle få en ny häst. Jag tyckte att det var väldigt mycket hästar här. Oj, nu är det någon som attackerar mig med sin häst här. Hej. Men yes, jag kommer köpa 3 stycken hästar idag. För jag köpte inga hästar förra året. Och ni kan nog gissa redan nu vilka hästar jag tänker köpa. De har även ändrat om lite här runt Jorvikstallet. Ni ser att det är nya staket runt hagarna. Det är nytt staket runt arenan där nere. Och sen är det även nya läktare. Så ja, men vi rider in och kollar helt enkelt. Jag vet inte om det är nya. Oj, gud vad det laggar. Jag vet inte om det är nya uppdrag. Jag tror inte det. Folk har redan sagt innan idag att det laggar jättemycket här. Oj, ja, där har vi en kvinna utan någon överkropp eller häst. Okej, hästen laddar in men inte kroppen. Oh my god. Yes, det är väldigt mycket folk här och jag har sett på Discord och så att det laggar väldigt mycket för många, så det är ju lite tråkigt. Hej, jag tror det är någon från klubben, eller? Ja, det var det. Det är våran klubboutfit. Det har även kommit ny utrustning och kläder, så jag tror nu ska kolla på det faktiskt, för att jag äger allting från förra året. Oj. Okej, kan jag zooma in eller någonting? Nej. Okej, den här var ju riktigt snygg. Vänta, jag vill zooma in för jag ser ju inte ett skit. Så. Hej. Den här var ju riktigt snygg. Är inte det typ exakt samma utseende som den vita vi fick ifrån... Vinterbyn. Ni vet den här vita och guldiga som var skitdyr. I och för sig den här är också riktigt dyr. Sen har vi den här. Alltså förlåt, men den här var inte särskilt snygg. Jag tycker inte alls om färgen på själva fracken. Den känns lite platt på något sätt. Jag vet inte, det är väl på grund av färgen. Men alltså ni ser hur den här typ nästan glänser. Alltså hur det är skillnad typ där på axeln och nere vid höften. Alltså att det är färgskillnader. Och denna känns bara platt. Alltså visst, den glänser ju uppe vid axeln också. Men på grund av färgen så känns den väldigt platt. Svarta byxor och typ likadana som jag har nu. Fast det är mörkt, en mörk skoning istället. Nya hattar. Oh my god, ja, en silvrig version. Oh my god, vi har ju den här hjälmen. Den här hatten sen förra året, fast den är guldig här uppe. Nu är den silvrig också. Och så en snygg brun också. Yes, jag kommer köpa allt det här sen. Även handskar. Jag är inte sådär jättepepp på handskarna så. Man ser inte det så tydligt. Nya boots. Ja, helt... Okej, inget jag typ så här hurrar över jättemycket. Alltså de här... Alltså jag har jättefina färger och så. Men varför har de valt att göra liksom fyrkantiga schabrak till dressyrsadlar? Jag förstår inte det. Det gör liksom att jag inte vill ha dem. Okej, här har vi då en ny sadel. Den här. Alltså jag stör mig lite på att de säger att det är en barockutrustning när det inte är en barockutrustning, men... Oh, well, jag ska försöka inte klaga för mycket idag. Nitrens. Ja, typ en silvrig version utav det där. Sen även ett brunt. Var inte så snyggt på denna hästen, men. Sen har vi då nya benlindor. De röda matchar det röda och det blåa som matchar det blåa. Yes, nu ska vi zooma ut lite igen så att vi ser vad vi gör. Kolla på hästarna. Alltså jag förstår inte varför jag inte köpte Lusitanosarna förra året. Jag bara nej, jag vill inte ha en fux. Jag tycker inte om fuxar. Men alltså det är ju inte, alltså det är ju en fux. Men den är ju mörk. Om du jämför med den här fuxen. Det jag inte tycker om med fuxar är att de är så himla röda. Alltså jag äger ju den hästen också. Men den här bruna är mycket, mycket snyggare. Så att den är jättefin.
Min röst håller på att ge upp totalt just nu. Ah, så den här vita, den är ju också jättefin. Varför köpte jag inte den? Jag förstår inte mig själv. Och sen så har vi ju då den nya Andalusien här då, som är borkfärgad. Lite svår rosé. Jag tycker det är så synd att Andalusien ser så himla sur ut hela tiden. Oj, den har typ ett svart hål i öronen. Ser ni hur svart den var där inne? Yes, men jag ska ta och köpa de här hästarna. Jag kommer ju bli totalt fattig, men åh gud, oh well, vi kör på helt enkelt. Ja, den här får nog heta Baby Lord. Alltså jag har börjat öppna mina hästar med Lord på slutet. Jag vet inte om det är någonting jag tycker om, men ja, det har blivit en grej nu. Så Baby Lord, hej hopp. Sådär, och sen så ska vi köpa nästa. Som står här. Åh, det är så fin. Alltså jag önskar att dessa hästarna fanns tillgängliga hela tiden. För att jag hade velat använda dem som typ kadrillhäst eller typ klubbhäst och sånt. Men det kan man ju inte, för man kan ju inte förvänta sig att alla ska ha köpt de här hästarna. Och det, då känns det fel att ställa krav på någonting som alla inte har tillgång till. Det är samma med utrustningen. Det finns, alltså de har ju kommit med nya frackor här. Och jag tycker, alltså typ frackor och sånt är jättefint, typ till kadrilli. Speciellt om man rider på en högre nivå, för då känns det som att man är lite mer fancy. Men det finns liksom bara två frackor man har tillgång till som inte är liksom limited edition eller så här, som är vid tidsbegränsade event, och det är liksom en brun och en svart. Resten är liksom på såna här tidsbegränsade events. Så då kan man inte sätta krav på det heller, och jag tycker det är så tråkigt. Jag funderar på att döpa den till Crown Lord. Ja, men jag döper nog den till Crown Lord. Okej. Hej hopp. Så, och sen då sista hästen. Lilla Andalusien här, som jag vet inte om jag kommer använda den, men alltså jag vill bara ha dem för att jag vet att jag kommer ångra mig annars. Så att ja. 950, oh Jesus. Yes, hej hopp. Vad ska du heta då? Alltså jag bara såg det här mini, bara, oh my god, mini lord. Så sött. Så att, ja, den får heta mini lord. Hej hopp. Så, nu är vi tillbaka med, oj, jag fick en hästrumpa. Nu är vi tillbaka och jag sitter på den nya Crown Lord. Jag tänkte vi skulle ta en titt på de nya läktarna som finns här. Och ja, alltså de ser helt okej ut, men jag tycker man får lite ont i ögonen av de vita trappstegen. Det är ganska stor kontrast, men ja, de var fina. Det är ju synd att man inte kan sitta där. Alltså du kan ju inte komma in där på något sätt liksom. Oj. Så, sen har vi ju såklart dressyrarenan. Vilket är väldigt kul. Är det Lille som är här? Om man nu ska visa hennes video. Yes. Jag önskar att vi kommer ha, eller att jag önskar att vi skulle ha en sån här arena som permanent någonstans. Kanske inte möjligtvis just här, men alltså en dressyrarena som faktiskt är proportionerlig och liksom som ser bra ut. Men kanske inte just här, för det ser lite konstigt ut när det liksom är liksom plats över här på sidorna, men inte på kortsidorna. Här liksom. Det ser lite knas ut. Men yes. Jag tänkte göra lite uppdrag. De här hagarna har ju blivit jättefina. Oj, träns.
Men de känns ju inte sådär jättesäkra när det är hål i staketet. Både där och där. Hej hopp, aj. Oj, oj, oj. Så jättestor öppning och jag missar den ändå. Alltså den vita. Oj, jag står i någon. Det har blivit någon demongris här. Hallå, så. Nej, men gud vad läskigt. Vad händer? Alltså det är kul. Jag tycker om öppet hus. Det gör jag. Jag tycker om den här typ loggan de har med rosen. Den är jättefin. Och så, det är ju alltid kul med lite uppdrag för man får XP, även om det bara är 10 XP. Se vad de har för sadlar. Har de nya sadlarna? Ooh, nya schabraket också. Vad snyggt. Vad kommer du ha för schabrak då? Oj, oj, oj. Det peachfärgade. Och sen så du då. Vad kommer du ha? Men. Det där finns väl inte? Det där finns väl inte att köpa? Eller? Det där var ju skitsnyggt. Det där finns inte att köpa, eller hur? Jag vill ha det där. SSO, please. Alltså jag är så taggad. Det är ju onsdag nu när jag spelar in detta. Och på fredag så kommer Lille hit. Och ja, jag vet inte hur länge hon ska stanna, men säkert typ i alla fall en vecka. Vi har inte bestämt... Oj, jag höll på att sätta ut benlindor istället för en skylt. Ja, vi har inte bestämt när hon ska åka hem. Men alltså... Det kommer bli så kul. Hon kommer vara med i min livestream på fredag. Mitt fredagsmys. Så om ni vill veta hur Lille ser ut, för hon kommer visa sitt ansikte precis som jag, så borde ni kolla på den. Det är inte så att hon har gömt sitt ansikte innan, men hon har inte visat det i någon video direkt. Så att ja, vi kommer köra det då. Och ja, jag är bara så taggad på att ha henne här. Och hon kommer ta med sin hund också. Och jag har ju min hund och de har aldrig träffats innan, så vi bara hoppas på att det ska gå bra. Men det tror jag, de är båda snälla hundar. Så det ska bli kul att få Elin att ha en liten vovve och typ leka med varje dag. Eller liten och liten, hennes hund är ganska stor. Nu ska vi se här, hopp. Men om det är typ någon video eller någonting ni vill att vi ska spela in när hon är här, om det är antingen är någonting med SSO eller IRL-video, så om vi ska ha någon utmaning eller någonting, så kan ni gärna kommentera det här under. Så kollar vi upp det. Provrid Jorviksdags terrängtävling. Okej. Nu ska vi levela Crown Lord här. Men yes, bara kommentera liksom om det är någonting ni vill se när hon är här. Som sagt, hon kommer ju med på livestreamen. Säkert livestreamen efter det också, alltså veckan efter, beroende på hur länge hon stannar. Så ja, och sen oj oj oj. Hej hopp. Sen vill jag även säga att jag har en Discord-server som är liksom en allmän SSO-server som heter Star Stable Vänner. Som ni kan komma i. Det är för alla servrar, så att du kan spela på vilken server som helst. Men du måste vara minst 13 år. Vilket du även måste vara för att få kolla på mina videor. Så om du kollar på detta så ska du egentligen vara minst 13 år. Men ja, du måste vara minst 13 för att få använda Discord. Så att om du går med i servern och det kommer fram att du är under 13 år, så blir du kickad. Då vi kan... Alltså jag kan få mitt konto bannat av att ha folk som är minderåriga i min server, och det vill jag inte. Och jag vet att det är jättetråkigt för er som är under 13, om ni nu ändå fortfarande kollar på detta trots att ni inte får. Men ja, det är så det är. Men i den servern så kommer jag även att ha en röstkanal. Alltså vad skulle jag göra nu? Prata med någon. Kommer jag även ha en röstkanal där jag kommer sitta i mina livestreams. Så om ni vill snacka med mig i någon livestream, så kommer ni kunna prata med mig där. Och så kommer jag då även ha en... För att den röstchatten som jag kommer sitta i när jag snackar kommer vara låst. Så man, alltså vem som helst kan inte joina den och börja prata direkt. Utan jag måste liksom dra in någon i samtalet. Och då kommer det finnas en annan röstkanal som är liksom...
en väntekanal, om man ska säga. Så att när jag ser att folk sitter där, då kan jag dra in dem till min kanal där jag sitter och snackar. Oh my god, jag är i marken. Men yes, vill ni gå med i den serven så finns länken i beskrivningen, som i typ alla mina videor. Alltså jag kommer inte bort. Please. Ligger en tvål här? Ja, tydligen. vad sjukt. Oj. Okej, de har ju bytt ut staketen, men de har ju inte ändrat vart salarna hänger. Så att jag antar att de här staketen är lite högre än de gamla. Vid jordbruksstallets elitterrängtävling. Oh ja, med en Lusitano. I level 2. Med dressyrutrustning på sig. Men jag antar att detta... Jag har väl haft den... Har vi haft den här tävlingen innan? Jag vet inte. Jag minns inte. I don't know. Ni får berätta för mig. Hej hopp. Och så förlåt om ni hör mina ökarottor i bakgrunden. De har bestämt sig för att... Aj. För att klaga väldigt mycket idag. Så de klättrar på gallerna och har sig. Och det är det som låter. Alltså jag misslyckas ju med precis allt just nu. Oj. Men jag trodde jag kunde springa vid sidan. Nej. Nej, jag kommer fejla. Nej. Vaff. Nej, min häst är fucking pjaff. Alltså, nu sitter jag fast. Jag sitter fast. Ja. Vi får väl köra om det helt enkelt. Jag tror jag snabbar upp det här för att det kommer ta alldeles för lång tid annars. Så i mål. Wow. Ja, men denna har vi väl haft förut också. Jannica Holmes. Eller Holmes. Jag vet inte. Holmes tror jag. Ridtävling på bästa tid. Oj, oj, wow. Fancy. Det är ju skrämt i livet hur hästar. Oj, där står lilla igen. Min näsa kliar. Nej, gud vad jobbigt. Så. Hit ska jag. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Hej hopp. Hej. Oj, oj, oj. Jag är ju värdelös. Denna hopptävlingen är ju bättre än den som är... Alltså den som är Lindas hopptävling som är i Moreland. För att den är ju verkligen bara att man springer serpentiner. Alltså den är ju också lite så nu i och för sig. Nu när jag bara för jag sa så verkar den vara bara massa serpentiner. Den var lite krångligare i början, men ja, okej. Okay. Nej, jag kanske tar tillbaka det jag sa då. Oj! Oh, ja. Och så hoppar vi samma hinder igen. Oj, oj, oj. Nu rev jag precis innan mål. Och så i mål! Way! OS nästa, eller vadå? Nej, men... ja, nej, men... oj, hallå? Det var då allt för dagens video. Kan så... Nej, men kamera. Snälla. Så. Tack så jättemycket för att ni kollade. Kommentera gärna vad ni tycker om öppet hus. Om ni har köpt några nya hästar. Jag köpte ju då 3 hästar. Då blev jag lite punk. Jag har fortfarande typ 1700 starcoins. Så att jag har ju fortfarande lite starcoins kvar. Men ja... gjorde lite ont i plånboken där. Och kommentera gärna det här med om ni har någonting som ni vill att jag och Lille ska göra när hon är här. Om det är någon video eller något sånt vi ska göra. Även om ni har, eller också om ni har, vad heter det? Min hund skällde så jag blev så här distraherad. Om ni har tips eller önskemål om vad jag ska göra på i mina livestreams om Jov. Ja, nej, jag måste gå nu. Men ni får ha det så bra. Hej då!